Tack, herr talman. Ja, ministern säger att stöden syftar till att mildra konsekvenserna för jobb och företag under pandemin och för att se till att livskraftiga företag har förutsättningar att ställa om när väl krisen är över. Det blir enligt min mening lite motsägelsefullt när vi idag ser konsekvenserna för de SAS-anställda. De SAS-anställda gjorde betydande uppoffringar mot bakgrunden av bolagets svåra situation. Facken gjorde allt i sin makt för att stötta företaget och hålla företaget flytande. De senaste 2 åren har 90% av alla anställda permitterats och många SAS-anställda har fått lämna företaget på grund av pandemin. När folk avskedades så sa man från företagets håll att behåll uniformen, för så snart vi får företaget på fötterna så kommer ni tillbaks till tjänst. Idag vet många att de inte kommer att återanställas om de inte uppfyller helt andra krav eller är villiga att anställas via ett annat bolag under helt andra förhållanden. SAS har helt enkelt avskedat för att anställa via SAS Irland eller Connect som det heter nu, eller via bemanning. Det här är inte ens en ekonomisk fråga har vi fått veta av facken. Det är alltså inte ens så att företaget kan peka på att det är ekonomiskt hållbart att göra på det här sättet. Inte för att jag tycker att det vore en anledning, men om nu vi ska prata i de termer som jag ändå uppfattar att ministern följer, så är det inte försvarsbart på det sättet ens. Utan det handlar om att försvaga arbetarnas rättigheter, att kunna kringgå den svenska modellen helt enkelt. Jag blir besviken på ministerns kalla hand i svaret. Igår deltog vi i de SAS-anställdas demonstration här utanför. Och de och deras kamrater är värda ett bättre svar och ett större engagemang i detta. Ministern pekar på att det finns en uppdelning mellan ägare, styrelse och ledning. Men som största ägare antar jag att man har kontinuerliga samtal med ledningen. Det finns dessutom något som kallas för ägarmakt. Det vill säga att man kan använda sitt ägarskap för att ändå trycka på ledningen att respektera eller införa vissa åtgärder. Eller menar ministern på riktigt att regeringen tycker att det är helt okej att stå som ägare för företag som agerar antifackligt, motarbetar kollektivavtal och bidrar till social dumpning? Tack.